Du pratar på. Prata på det. Surt. Ja. Jag tror att man kunde se från läktaren att det är ett lag med lite höga axlar. Men då får vi bra. Jag tycker vi gör det rätt okej första halvleken då. Vi försöker komma upp i det rufsat aggressiva och försöker komma in. Vi liksom lockar fram lite energi. Jag tycker vi klarar det riktigt bra. Mm. Och så får vi ett fint första mål där vi liksom trycker in med folk och är hungriga box. Mycket folk in. Och fotboll avgörs i straffområdena. Så det var ju bra. Och så kul att Noel fick peta in den där. Första matchen från start med oss i alla fall. Mm. Och sen så är det en, så vi har en tendens liksom att ligga kvar i samma område när vi spelar. Vi spelar oss fast. Det blir ganska enkelt att försvara ibland. Men då får vi en andra målet. Det är ju liksom att vi kommer ut från högerkanten. Hittar en vändning. Tai tar ett initiativ. Det är en individuellt bra prestation av Tai och Samuel Nilsson. Och så får vi en hörna och vi är bra på hörna. Mm. Det är inte första hörnan vi gör mål på. Och fin hörna in och så har vi 2-0. Det känns ju rätt så läckert då. Och det är klart att självklart så blir det tyvärr blir det ju så lite grann då. Vi hamnade lite lägre. Men jag tycker ändå att Matte har bra kontroll på, det är några räddningar där, visst. Och sen så tappar vi boll högt upp i plan. Och så är vi är lite slarviga med den här defensiva omställningen liksom. Och så får de den där straffen och ett friläge. Det är klart att man inte vill att de ska ha ett friläge när vi leder med 2-0. Andra halvlek blir ju en lång, jobbig sak för oss. Där vi liksom, jag tycker ändå vi försvarar oss ganska väl. Och även om de trycker på fysiskt starka, vi börjar tröttna. Många spelare som liksom, det börjar krampa lite här och där. Sen har vi ju liksom begränsat med alternativ då när några spelare, vi har inte så många spelare tillgängliga. Så det blev ju lite konstigt på slutet där, men några fick vi köra lite för länge kanske. Och några, men det fanns inte så mycket alternativ heller. Sen är det ju ändå förbannat surt när det är. Han har lagt till 3 minuter. Och så blir det en fjärde också då. Och så får de där. Jag såg inte hur mål gick till, men det är väl singlar in en boll där. När Matte tog nicken på hörnan i 93, då trodde jag nu var en skönt liksom. Och det är en sån där seger i en sån här match. Det kan ju räcka liksom för att vi ska liksom komma upp igen. För nu är det ju rätt deppigt inne i vårt omklädningsrum istället. För det är så små marginaler, några sekunder, så hade det varit mycket roligare att komma på träning på måndag. Men det var en poäng efter några riktigt svaga hemmamatcher där vi har kammat 0. Så att vi ska väl ändå ta med oss den och så får vi jobba vidare. Det är inte så mycket mer att göra. Vi kan inte göra någonting åt det som har varit, utan vi måste se framåt. Hur var det för Noel då? Nej, det är klart jätteroligt att få göra sin startdebut idag, men det blev det som det blev. Målen blir ju det sista som händer i första halvlek och det sista som händer i andra halvlek, så det är riktigt tunga mål att släppa in. Alltså, tycker jag i första halvlek, vi ger ju dem det där målet egentligen. Vi tappar bollen på lite farliga ställen och ger dem några kontringar och till slut så blir det ju mål. Men ja, vad fan. En poäng har vi i alla fall. Sen får vi jobba vidare till nästa match. Det var ditt första allsmål. Ja, kan du berätta lite om målet där gärna? Hur gick det till så att säga? Ja, det var inte rakt visst om 22 meter borra sig in i bortbekrysset. Ja, nästan i alla fall. Jag tror det var det anfallet som jag får bollen uppe på vänsterkanten. Från Stam eller vad det var. Sen så ser jag David på andra sidan och slår en crossboll. Han slår in bollen, jag kommer inte riktigt ihåg hur jag fick den, men jag tror det var Ispe som var på med mycket folk. Ja, då stod jag där på rätt ställe, jag tänker att jag fick peta in den i stoppet. Hur skönt var det liksom, ändå första starten, första målet så direkt? Det var riktigt skönt faktiskt, det är riktigt roligt. Det hade varit kul med en vinst bara också, men det blev som det. Ja. Du var i Skövde hela jordåret va? Jag har ju gjort lumpen i 10 månader. Mm. Så, jag blev borta där och blev inte speciellt mycket fotboll på min del. Nej. Så jag har ju fått... En jävel på att kasta granater och så. Fått lida några uppvärmningsmatcher här med Division 3-laget eller utvecklingslaget innan jag fått chansen här.
Det har varit kul. Noel kom hem i somras. Jag ska inte säga otränad, men i alla fall fotbollsotränad kan man väl säga. Och under en period så, och han har ju höga ambitioner och vill väldigt mycket, men och så fick han gå ner och spela. Vi ville liksom få igång honom, så han har spelat lite med tredje divisionslaget. Det ska vi väl välja säga, det var inte riktigt det du har drömt om. Nej. Utan, men då har Noel jobbat knallhårt på träningar och liksom legat i bräschen och visat att han vill någonting. Och det var ju jätteroligt idag att få spela honom då, som man har slitit på i hela augusti här. Så att det var kul och att dessutom vart mål, det är kul för Noel, men jag tänker mer på arbetsinsats och viljan att visa någonting. Det uppskattar man ju som ledare. Liksom. Att man inte deppar och, utan att man jobbar hårt istället. Men jag hoppas att hela laget nu, jag tycker vi har haft en bra vecka. Och att vi nu efter den chocken som vi fick upp i Sandviken, så var det ändå ett steg i rätt riktning att vi är tillbaka på banan igen lite, även om de här inte var riktigt lika bra som dem. Så. Hoppas jag att alla killar nu tar lite ansvar och jobbar vi på en vecka till, så har vi en ny match här hemma igen nästa här. Hur nöjd är du med insatsen idag, även om det blir som en brev på oss? Alltså, vi har begränsningar i vårt lag. Jag vill inte säga någonting illa om någon, utan vi alla jobbar ju på och gör det vi kan. Men det är klart att man hade önskat ibland att vi vågade spela lite mer fotboll och att vi inte var så ängsliga. Och vi har lite problem med positioner och så här. Men liksom alla, jag är helt säker, du ser, nu sitter du 11-12 killar med kramp där inne. Så de har i alla fall, de gav ju precis allt och det är det vi kan begära. Sen är det klart att man skulle vilja ibland att vi var lite coolare i vissa lägen och vågade spela lite mera fotboll, hålla i bollen lite grann och så. För det är jobbigt att bara jaga. Men liksom det är ingen som missar någonting med flit i det här laget. Utan alla krigade på i alla fall. Därför tycker jag jävligt synd om dem nu när de sitter där inne och är deppade efter det. Men det är som det är liksom. Vi får kriga på. Vi var ju beredda. Vi är beredda på en tuff höst. Men därför var det ändå skönt med en poäng i alla fall. Den kanske vi har glädje av mot slutet. Och så fick vi igång Noel där. Det var ju roligt också. Är det din, känns det att det är din rätta position där du spelar idag? Eller vill du? Om du får välja själv? Ja, det är ju. Eller, det spelar inte så stor roll vart jag spelar på mittfältet. Men... Någonstans in i mittfältet. Ja.